Hej, välkommen. Idag ska jag käka en av världens starkaste sås. Och varför bränns läpparna när jag inte slagde på läpparna? Oskön eller? Det var oskönast jävla tävling jag någonsin varit med om. Jag är så jävla stark. Tror du att jag har jävla walla walla mycket konst och käka stark sås hela dagen eller? Hej, välkommen. Idag ska jag käka en av världens starkaste sås. Och för varje minut så vinner jag monster. Hörru, vad tror du nu innan då? Tävling, är du nervös? Jävligt nervös. Du ska vinna det, varje pris är det. Mm. Tävlingsnärmen. Det är inte tävlingsnärmen. Det är fan bajsnärmen. Om jag kommer kunna prata, för det kommer sticka sig halsen säkert. Jag kommer fan få stopp i halsen. Nu kör vi. Var det god? Vad smakar? Jävla äckel alltså. Är det starkt? 1-10? 120. Så jävla äcklig. Får jag spotta? Nej. Du får ta snus då. Är du skön eller? Du får skölja det med BSOS också om du vill. Jag kommer bajsa på dig. Kolla på klockan. Redan när man tar en var ett jävla helvete. En monster. En monster. Är det starkt? Ge mig en glass alltså. Det var jävligt äckligt. Ska vi stoppa? Ska vi, eller ska du ha till? Det är 5 sekunder kvar. Nu stoppar vi. Hur stark var den där för 1-10? Det är så jävla starkt. Jag har en sån här jävla walla walla mexikons och käkar stark sås hela dagen eller? Och varför bränns läpparna när jag inte slagde på läpparna? Fan! Jag har inte klar hur fan saken. Det var skit. Jag är så jävla krämig om magen alltså. Fy fan, det är som att... Det är inte det. Det är som att du bland, när du ska göra så här potatismos och potatispulver, det är som att du har mer vatten än fucking potatispulver alltså. Ta bort den här jävla Göteborg-vokal med en jävla potatispulver. Jag har en tyrglas. Det kostar 5 kronor till. Vet du vad? Köp inte 2 plattor monster då. Du ska klaga på att
Har du gått över? Jag mår bara illa och tycker den här jävla monstern. Har du gått över? Är du skön eller? Jag vet inte vilket land jag inte ska åka till. Jävla Indien och Mexiko. Du kör en halvsked då för 3 månader. En halvsked? Nu käften håller redan på att försvinna. Nu ska du komma hit och säga att jag ska ta en halvsked till. En knömonster. Är du skön eller? Det var oskönaste jag tävlar jag någonsin varit med om. För 1-10, var det 2 i starkhet eller? OS 8. 150, vad fan tror du? Kör skagis. Vad har du gjort? Har du sovit dåligt i natt eller? Jag kommer sova dåligt i natt! Men det som inte kommer sova dåligt i natt, det är fan du! För du kommer fan med härliga drömmar om det alltså. Jag föddes från Kalles kaviatub. Kalles kavia har kiri smak. Det är det nyaste. Jävla äckel asså. John, jag vann ju challengen. Easy. Det var inte svårare än så. Jag visste att han skulle torska. Men han klarade sig längre än vad jag faktiskt trodde att han gjorde. Men det var en rolig utmaning. Nej, jag är fan imponerad utav det. Du klarade längre än vad jag trodde. Åhå, jättekul!